Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Oj jävlar vilka knutor, alltså jag bara så här. Jag har inte kammat håret och sen har jag bara satt upp håret nu i typ 3 dagar. Aj, inte bra. Den här veckan har varit, alltså, kaos för mig. Det är torsdag idag när jag spelar in. Och jag har egentligen haft alltså as mycket att göra. Vi ska iväg den här helgen, vi kommer inte vara hemma och jag har liksom ingen möjlighet att ta med mig exempelvis en dator och sånt här, för jag har mitt redigeringsprogram på en stationär dator. Visst, man kan ta med den, men ja, det är lite jobbigt. Och sen är inte tanken att jag liksom skulle, jag ska vlogga i helgen, det är liksom det jag ska göra. Det är det ni kommer se i den här vloggen. Tanken var liksom inte att jag ska sitta och redigera och sånt här, för ett, jag har inte tid, två, jag ska försöka att kunna njuta lite av den här helgen också. Men ja, denna veckan har rent gått åt helvete. Igår bland annat så min dator ville inte funka. Och något som vanligtvis tar mig typ runt 30 minuter, max 40 minuter. Tog mig alltså mer än 6 timmar. Det var helt sinnessjukt. Jag ska bara olja in mitt hår. Alltså, jag var så överstressad igår, så ja, minsta lilla grej så bara jag pratade ihop totalt. Men jag skulle försöka fixa färdigt en vlogg som nästan var helt klar. Det var därför det liksom så här inte hade tagit så lång tid i vanliga fall. Men eftersom min dator inte fungerar som den ska, så tog det jättelång tid. Så jag var uppe ganska länge igår bara för att jag skulle få det färdigt, för att jag, det är videon som ska upp den här söndagen och jag har ju inte liksom tid i helgen att sitta med det. Jag var ju tvungen att fixa allting igår. Men som tur så lyckades jag. Jag måste bara göra färdigt lite smågrejer. Jag ska skriva beskrivning och göra visningsbild och sånt idag. Och sen så behöver jag avinstallera mitt redigeringsprogram på datorn och återställa och radera och piss och skit, och sen installera det igen, och förhoppningsvis funkar det då. Det var det jag fick göra förra gången när det slutade fungera, och det funkade. Oljorna som jag använder, det är resinolja och sen så är det kokosolja, och jag blandar dem tillsammans för att resinolja är väldigt trögflytande, så det kan vara ganska svårt att så här lägga ut i håret, och även ganska svårt att tvätta bort i vissa fall. Men om man blandar ut det med en annan olja, som då kokosoljan, så blir det lite lättare att hantera det. När jag gör detta brukar jag ju alltid göra en sån här jättetajt hästsvans. Och så brukar jag använda gelé, för att det är det enda som får mitt hår att hålla sig, hålla sig tillbaks. Men och jag kommer inte använda gelé idag, för jag ska ändå inte vistas bland folk. Jag har ingen hårsnudd, så jag bryr mig inte så jättemycket idag. Jag ska faktiskt ta och smörja in benen med brun utan sol, för att vi ska upp student imorgon. Och jag tog brun utan sol igår på benen, den här. Men alltså jag tycker att den fastnar typ inte på mina ben. Det får liksom lite färg på låren, men så här på smalbenen, alltså de är typ kritvita fortfarande. Så hade jag egentligen tänkt att jag skulle köpa en annan den här veckan, men alltså jag har inte haft tid att köra och handla, så nu tar jag vad jag har hemma. Så jag ska smörja in ett lager på den här. Den här ger ju inte jättemycket färg, den här ger lite färg. Men man kan ju bygga upp den, så jag tänker att jag tar av denna nu. Sen ikväll smörja in en gång till med denna eller den andra, så borde det liksom ha blivit lite mörkare till imorgon. Vi får hoppas. Eftersom min dator inte fungerade igår, och igår hade jag då egentligen super mycket att göra, men jag hann inte göra allting eftersom, ja, det fungerar inte. Så nu har jag jättemånga TikToks att redigera, bland annat alla som ska upp när vi är iväg. Igår kunde jag inte lägga upp
den TikToken jag hade tänkt för att jag hade inte gjort färdigt den. Och tänkte göra färdigt den ändå, men det gick ju inte, så nu får jag lägga upp den idag istället. Men det funkar ju också. Så nu är jag lite bättre i fas. Jag har massor att göra. Men framförallt så ska jag nu leta fram så här som man hänger runt halsen. Utöver studenten som vi ska på, så ska vi ju även iväg direkt på lördagen. För mina föräldrar, de åker till Gotland imorgon. Och vi skulle egentligen då, alltså ha kommit hem till dem på fredag. Men eftersom vi ska på student, och när Sebbe tackade ja till att vi kunde passa katterna, så glömde han bort studenten. Så vi ska ju på studenten imorgon. Sen så ska vi upp tidigt på morgonen på lördagen. Och köra härifrån typ vid 8. Så att vi är i Trelleborg klockan 9. Och sen så sover vi i Trelleborg en natt. För att vi passar katterna liksom. Och så ska vi även ha med våra katter dit. Jag behöver packa. Bara så att allting är packat och klart. Så att vi bara på lördag morgon bara kan ta allting. Allting är färdigt. För vi har inte tid då. Och det kommer bli stressigt och jobbigt. Och det är alltid stressigt när vi ska ta med katterna. För att de tycker inte om att åka bil. Alltså jag blir helt såhär. Bara vad fan ska man ha med sig? Men det är inte så mycket. Det är bara en natt. Så alltså vi behöver ju knappt ta med oss någonting egentligen. Badkläder ska vi ha med oss i alla fall. För Hebbe skrev det igår. Att det var 30 grader i poolen. Så då vill man ju bada. Den är snygg. Så här är alla kläder. Jag ska packa ner dem i IKEA-kassan för vi äger ingen stor väska. Jag försöker så här tänka på vad vi mer ska ha med oss. Men det blir ju typ hudvård. Men det packar jag ju inte ner nu för det kommer jag behöva använda. Det får jag packa ner på morgonen. Hej! Katten. Och tandborstar, samma sak där. Alltså det är väl typ det. Jag tror inte vi behöver någonting mer direkt. Men då är jag färdig med packningen. Det jag kan packa. Idag i alla fall. Alltså jag tror den här vloggen kommer bli så himla rörig. Men allting är rörigt just nu. Det är rörigt i mitt huvud. Allt det här behöver jag skära upp och frysa in innan det blir dåligt. Sebbe har köpt presentkortet nu, så jag ska bara sätta ihop presenten. Han har tagit ett litet kort. Vad ska jag skriva? Gratulerar på studenten. Eller gratulerar till din gymnasieexamen. Önskar Tora Sebastian. Din. Vad sa du? Kan jag skriva Sebbe? Ja, skriver du Sebbe. Nu får du säga alla namn. Nu får du säga alla namn. Men fuck off. Axel, Natalie, du. Är det rättstavat? Men det går inte att stava hans sätt. Men är allting rättstavat? Det har ju mer än ett ord. Du har skrivit Sebbe, du har skrivit Seb. Ja, precis. Läs igenom det nu. Det jävla kuk. Kan du hålla? Håll där. Nej. Där. Nu har vi fått lite avbockat på listan. Vi har tömt och städat oss kattlådan. Slängt sopor så sopskåpet är nästan tomt. Jag har vattnat ute på balkongen extra mycket. Men nu
så har jag egentligen bara duscha på schemat och göra lite hudvård och sånt här. Men jag tänkte att ni kunde vara med på det. Lite allting som jag gör så här i förberedelse. Alltså jag är så svettig. Det är så varmt. Alltså jag var ute på balkongen innan och sen så rinner oljan ner liksom i ansiktet också. Men på balkongen så var det liksom typ 50 grader varmt. Det är så... vad heter det? Det är så kvavt ute. Jag tror typ det blir åska i kvällen eller någonting. Men jättevarmt. Okej, okay, det första vi ska göra med mitt ansikte är att vi ska raka det. Så jag kommer använda den här rengöringen. Och den blir liksom som en olja. Så blir det lite lättare och så rengör jag ansiktet samtidigt. Jag har faktiskt tyckt om den här rengöringen väldigt mycket. Den tar bort sminket väldigt lätt. Huden känns inte torr efteråt, den lämnar ingen olja i hinna. Sen så kommer jag använda en sån här liten ögonbrynskniv. Och sen är det bara till att börja raka. Jag tar mustaschen också. Detta gör bara så att sminket sitter bättre helt enkelt. Nu har jag dubbelrengjort ansiktet. Och eftersom jag rakade mig så kommer jag använda en exfoliering. Jag tycker att det hjälper till att minimera att det blir inflammerat och inåtväxta hårstrån. Jag lägger bara ut den där jag har rakat. Sen så kommer jag bara göra som jag alltid gör när det kommer till mitt hår och sen kroppen och brun utan sol. Jag har smörjt in kroppen med fuktkräm för att jag är så himla torr så min brun utan sol blir liksom jättefläckig. Annars låter den sjunka in någon timme. Och innan jag lägger på brun utan solen så förnar jag håret, stylar håret så som jag vill ha det. Det är så jag alltid gör. Gud vad lent mitt hår var. Alltså så här. Verkligen jättelent. Det är dags för brun utan solen. Den här kommer jag använda. Jag hoppas att det räcker till hela kroppen. Alltså jag förstår inte vad fan som har hänt. Alltså hela... Alltså punkten funkar inte nu. Och jag har liksom inte gjort någonting med den. Jag vet inte om det är för att alltså såhär när den börjar typ hålla på att ta slut. I så fall jävligt störigt för det är ändå ganska mycket kvar. Kolla. Det kommer inte... Kommer bara ut vätska liksom. Hela jag är busad. Det var inte lätt för alltså pumpen funkar inte överhuvudtaget. Ja, vi ses imorgon så får vi se om det har blivit bra eller inte. Så jag är redo för dagen. Jag tänkte att jag kan visa er vad jag har på mig. Lite snabbt, jag måste alldeles strax springa ner och hoppa in i bilen. Här har vi det. Alltså nu när jag tog på mig denna klänningen. Jag köpte ju den för någon vecka sedan. Jag skulle ta en storlek mindre. Det här är XL. Jag skulle ta till L. För att den är väldigt stor alltså här över tuttarna. Och så här, de här ramlar ner hela tiden. Och alltså den är allmänt ganska stor. Så det ångrar jag. Men ja, skitsamma. Sen har jag de här vita klackarna. Alltså jag hade sånt problem att hitta skor. För alltså jag har typ inga... Fina skor som är bekväma. Men de här har inte så hög klack och de är enkla att gå i. De här hade jag faktiskt på min egen student. Så de, alltså de är så jävla slitna. Vi ska faktiskt köra direkt till Max och köpa lugn. Vi har inte ätit någonting idag och Sebbe har också ätit lugn. Vi har inte ätit någon. Nej, Sebbe har heller inte ätit någon. Jo, vi äter frukost. Söt frukost på jobbet. Ät macka. Med ost och kaviar. Vi skit i det här för det var alldeles för mycket folk och vi kommer inte hinna, så nu ska vi köra till nästa Max. Nu är vi i Hässleholm. Hässleholm. Vi hittar inte. Nej, men jo, vi är det rätt. Är det rätt? Mm. Är det här ens en väg? Ja. Känns inte som man borde köra här. Det här är en cykelväg, så det var ditåt där vi var. Ja. För första gången är vi nästan full klass, så akta er, för nu springer en A3 ut.
till lokalen där studenten ska vara. Jättefint. Jättefint var det. En gammal skola. Så Sebbes mamma håller på att fixa. Vi ska bara köra och hämta en telefonladdare. Mammas bil var lite svår att köra. Ja. Går inte så bra. Sluta filma mig. Vi har pratat lite om nu innan vi körde. Om vi kanske ska köra till Trelleborg i natt. Vi får se hur pigg och alert jag är. För det är ju jag som får köra för att Sebbe ska dricka. Att vi kanske bara, vi kör hem till Helsingborg. Packar ihop våra grejer. Packar in katterna och sen så kör vi till Trelleborg direkt. Vi har kommit till Trelleborg. Jag körde oss hit. Misarna är glada nu att de slipper vara i bilen. Men vi ska sova så ses vi imorgon. God morgon Seima. God morgon Siri. God morgon Seb. Jag är jättetrött. Hörru, vi ska ner. Siri, ta det försiktigt i trappan. Nej men du kan inte springa förbi. Fan vad skickad. Där är jag när jag var liten. Nej. Tyst. Läs inte, du får morra lite. Men du behöver inte läsa, hon blir ju rädda. Nej, hon blir ju sätta sig. Nej. Hon blir fel. Siri. Ska ni gå ut? Kommer du ihåg det här? Ja. Siri. Siri. Kom. De har ju så här inhägnat liksom. Så de kan ju gå ut här på altanen. Ska du också gå ut? Ska du också gå ut? Yay! Vi har handlat lite blandat. Vi hittade en påsen här så vi använder den också. Vattenmelon, lite chips, curry, hotdog dressing, grädde, korvbröd, pasta, vegokorv, vanlig korv, räkor och lite fika. Jag har gjort lite lunch, lite potatisgratäng och veggo bojare typ och lite vattenmelon. Och sen så fick han så en nysattack. Så samtidigt som han nös så fräste han. Vad gör du? Nu tänkte jag att jag ska börja på maten som vi ska äta. Jag ska göra pasta med räkor. Men jag kom på nu att vi har glömt att köpa ost till. Det hade vi behövt. Här är maten färdig. Vi testar nya spaghetti. Jag kommer inte ihåg vad de hette, men de är väldigt tjocka. Ja. Åh, skönt. And we just sing along and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? Hej Selma. Selma har spånpås. Hej man. Hej. Snabbt upp på med handduken. Är det svårt? Okej, hej då. Hej då. Nu är poolen stängd. Idag så ska vi ju åka hem så vi ska bara göra lite sån här små
saker som att städa upp lite. Vi la sängkläderna i tvätten så att de är rena och fräscha sängkläderna när de kommer hem. Och så, ja, städa här och slänga lite sopor, sådana grejer. Och sen typ bara chilla innan vi åker hem. Men ja, vi ska göra frukost. Nu har vi bäddat här. Det blev inte så jättefint för vi är inte så duktiga på att bädda. Så här som det ligger någon där. Men där är i alla fall nya sängkläder och allting. Så de kan krypa i sen när de kommer hem. Och vi tog nya sängkläder. Och så hängde jag bara upp de vi tvättade. Nere i källaren. Så de får hänga och torka. Nu så ska vi äta lunch. Det blir resterna från igår, pastan som jag gjorde. Nu är allt diskat, understädat. Vi har fångat katterna här i vardagsrummet så att vi ska lättare kunna få i dem i burarna. Så, och jag har fyllt på kattmat och vatten. För mina föräldrar kommer hem ikväll. Så ska vi bege oss mot Helsingborg. Uff, det är nära. Det är precis. Ska jag bara spänna fast Selma, för jag kunde inte göra det där för vi stod så nära trappan. Hej Selma! Oj! Hej! Ja! Lilla barnet! Så här sitter de fastspända med burarna. Och Siri pratar väldigt. De tycker inte om att åka bil. Vi kom hem till riktigt skitväder. Alltså i Trelleborg var det soligt och hur varmt som helst. Här är det kallt och regnar. Men vi har varit uppe, lämnat katterna som finns också i kylskåpet. Nu ska vi till Väla, för Sebbe måste fixa med sina glasögon. Vi blev av med bilen. Men nu har vi hittat den. Det blev en väldigt kort vistelse på Väla. Men Sebbe skulle bara göra något med sina glasögon. Sen hade vi tänkt att vi skulle... Hej. Att vi skulle dricka en milkshake. Men man kunde typ inte ta med dem. Jag tror det var så här i glas. Och det var så mycket folk och inga sittplatser. Så vi tänker att vi tar det en annan dag. Sen skulle jag in på Normal och köpa torrschampo. Men där var så jävla mycket folk så vi vände i ingången. Så nu ska vi ta och göra mat. Vi tog med oss korven hem som vi köpte. För vi hann ju liksom inte äta det. När vi var i Trelleborg. Så vi ska äta det nu. Jag behöver packa upp min necessär. Alltså jag är så trött. Jag tror jag och Selma är lika trötta. För hon har... Alltså hon gick och la sig när vi kom hem. Och sen det som bara legat... Helt utslagen och sovit. Jag är ungefär på den nivån också. Känns typ onödigt att packa upp för jag ska ändå åka iväg på tisdag igen. Men ja, det är ändå någon dag. Det är bäst att sätta tillbaka allt. Min hud behöver lite extra omsorg. Som i, vad blir det? Ja men natten mellan fredagen och lördagen så... När vi kom fram så gjorde jag inte min hudvård så jätte noga utan alltså jag tvättade i huden och sånt här. Men jag smörjde bara in med kräm så jag känner mig lite så här torr. Så jag tänker att jag kanske ska lägga en liten ansiktsmask. Och sen efter det
köra på med lite extra fukt och så. Jag tror nog också att jag känner mig lite så här extra torr i huden. För att vi badade ju i poolen och klor och sånt här. Huden mår inte jättebra av det. Den här från The Body Shop får det nog bli. Jag känner att jag liksom behöver använda upp den nu. För jag har haft den ganska länge. Men så har jag glömt bort att jag hade den. Och så har den legat i mitt badrumsskåp. Så jag behöver liksom använda upp den innan den blir för gammal. Så den här ska jag sitta på i typ 10 minuter. Så jag tänker att jag ska... Alltså jag behöver se över min planering lite. Alltså nu har jag inte haft min almanacka på hela... Oj vad allt ramlar. På hela helgen. Och då vet jag ingenting. Alltså jag förstår inte hur folk kommer ihåg grejer utan att man har det nedskrivet. Liksom som nu när vi har varit iväg. Jag har varit så här bara, vad fan var det för jävla TikTok jag skulle lägga upp? För jag har ju så här i min utkast. Men inte fan vet jag vilken jag har tänkt att jag... skulle lägga upp. Så jag fick gissa mig fram liksom. Just det skulle jag göra imorgon. Alltså jag tänker imorgon så ska jag försöka sova ut längre. Jag tänker jag ska ta lite sovmorgon. Jag har inte fått mycket sömn den här helgen. Alltså det är mycket värre än vanligt. Så jag tänker jag ska försöka sova ut lite. Se om jag kan somna om efter så jag bara gått upp och gått till jobbet. Så ska jag iväg nästa vecka också. Så det blir... en lite så här, lite halvstressig vecka. Just för att jag ska iväg. Jag kan ju liksom inte så här ta med min dator. Eller kan och kan. Men det är lite jobbigt att ta med en stationär dator när man ska någonstans. Det är inte så smidigt. Så jag kan ju liksom inte åka någonstans och typ jobba där jag är. Det är lite jobbigt. Men sen samtidigt så tycker jag det är bra. För att jag tycker ändå det är skönt att ha ett ställe där allt... typ jobbrelaterat händer. Så att man liksom inte så här. Ja, men så att jag typ inte hade legat och typ redigerat i sängen och sånt här. Även fast det hade varit skönt ibland. Så tycker jag ändå det är bra att ha en plats där jag gör det liksom. Jag hade även tänkt att jag nästa vecka skulle göra en sån här grej med håret. Där man oljar håret och så här masserar det varje dag. Men ja, alltså det kommer bli så svårt att hinna med det nästa vecka för... eftersom jag ska iväg och sånt här och jag behöver liksom tvätta håret och ja. Vi får ta det en annan vecka. Mina ögon håller alltså på att gå i kors typ. Så tror att jag är så skönt att krypa ner i sin egen säng. Men det får faktiskt vara allt för vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Ni får det så jättebra så ses vi i nästa vlogg. Hej då. You are like gold dust over me. Just like an angel.